och välkomna hem till mig. Ja, här bor jag. Det är ganska enkelt, men ändå väldigt trevligt tycker jag. Här ligger jag och sover, här är mina kläder. Och varje morgon så brukar jag gå ut hit till min lilla relaxing spot under palmen här. Och sen gå och stiga ut på det här härliga området och bara gör olika teaterlekar, uppvärmningsövningar. Och det är verkligen en känsla av att hela världen är min scen. This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend. The end of our elaborate plans. The end of everything that stands. Elin, de älskar dig. De älskar mig? Ja, de tycker du är fantastisk. Så att det inte, de tycker inte att jag gör någonting för mycket eller för lite eller... Nej! De älskar det? Ja! Anna, är du? Max! Jag vet att det är konstigt att jag bara dyker upp så här. Men det är så här att den här Alex, han heter inte Alex, han heter Andrei. Och han är livsfarlig, han har kontakter med ryska maffian. Oj! Jag vet vem du är. Du vet vem jag är? Ja. Jag тебя поздравляю. А ты кто такая? Знаком с моим братом Александр Волков. Я Анна. Анна. Анна, это ты? Ну, месье, au revoir, bon appétit. Анна, Анна, это я. Анна, вента, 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 вента. Det enda som jag vill säga om vårt bråk, eller vad man ska kalla det, det är att Maria Seger är en vidrig människa. Well, this is the love of my life. Oh. Right, honey? Yeah. We're not waiting on her. And what do you have to say about that? Hey, Men, yeah, lägg yeah, av! Yeah, yeah, vad fan gör du? Jag tror att du är livrädd just nu, för du vet att det här kommer hamna på film. Du kommer inte framstå. Som jag har sagt, Per, hej Stockholm. Jag vet att du kommer klippa bort det här, så jag känner mig inte den minsta orolig för att vi har plockat med den här amatören i den här såpan. Och jag ber så hemskt mycket om ursäkt att jag plockade med den. Jag förstår fan inte vad som flög i mig. Så enkelt var det, vet du. Mm. Mm. Härligt. Om du säger så, tack så jävla mycket för den här produktionen. Jag tar inte amatörer i hand. Nej. Okay. Ska vi göra om en sak? Du skulle köra mig till Leonardo DiCaprios hus. Jag har till och med ritat ut här på kartan. Det är jättelätt att ta sig dit. Do you know Leonardo DiCaprio? Do you know Leonardo DiCaprio? What? No, we know. Leonardo? Nu skämtar han med. Jag frågar dig, Anna-Karin, hur känner du att det gick? I början så var det jävligt trött, men jag låg på som... Kom upp! Alltså, i jävla fart! Och det är klart att det fanns hinder, men jag kastade mig över. Och i mål, det kom jag. Härliga ord. Jag frågar dig, Eva, känner du att du kommer in i matchen? Nej, men så att medan jag väntar på jobb och sådär så tycker jag det är skönt att bara sitta här och kolla på utsikten och slappna av och sådär. You know, it's very nice for me to be in Thailand because I'm from Sweden and I'm a very famous actress in Sweden. So I have fans everywhere. So it's nice. Jag känner inte alls igen det. Ja, jag får komma att sitta här. Dom. This is the end, beautiful friend. This is the end.